ligga på toppen hela tiden. Men det har funnits period... Stockar i halsen nu, Lars. Det har funnits perioder när... Och nu går de. Vad är det nu då? Titta, så här var det. Lars. Nej. Ja, men du kan det. Så att vi måste köra den här låten som man får prata om hela tiden. Ja, vi får göra det, tror jag. Bort från mig.